heter Kira Vuorio och jag är projektansvarig på Merkantila klubben. Vi studerar då ekonomi vid Handelshögskolan vid Åbo Akademi. Grundan är då Svensk Finlands största studerande evenemang. I år har vi här lite över 4900 personer. Det är ett evenemang som har vuxit år för år och det är ett jättefint sätt att föra samman en massa finlandssvenska studeranden från liksom runt om hela Finland helt enkelt. No, det är nog det att man träffar alla sina kompisar. Det här är ett evenemang som känns att inte någon vill helt enkelt missa. Man ser halare i massor av olika färger och folk helt enkelt. Det här är ett ställe var folk samlas i Åbo. I år så har vi artister då, tre stycken från Sverige och en artist från Norge. Och vi har nog alltid haft liksom från utomlands artister som har kommit. Att de har dragit mest folk hit och känns populärast för våra deltagare. Det har gått jättebra, vi har haft jättebra kontakt och det har varit jättekul att Liveto har själv varit på plats och varit enkla att nå. Och ja, kontakten har funkat jättebra. Ja, jag kan absolut rekommendera Liveto och det har speciellt bra funkat här till glöggrundan och till andra studerande evenemang kan jag tänka mig.